det var så stolt att som är med. Ja. Han säger att han helt av en god mun och inte är med att ganska synja fram och fyra mig om. Eller mycket om det. Han har ju synja och möt och sånt. Så ganska det är så ofta. Ja. Hur är det så att synja fyra? Och när är den anledningen än den vanliga? Nej, kan det vara. Jag vet inte. Ja, jag glömmer så han det, men jag är så nervös. Och du har upp sen där sättlistan för att allt det där synja och sånt. Ja. Vill det allt gammalt eller vill det något nytt eller något som du själv vill göra? Jag röjner att synja också kanske folk har eller känna till. Ja. Men något du är så som är lust efter show. Ja. Synt är singer-songwriter och synt jazz kanske. Ja. Ja. Så det här, det kunde vara det här var en sång som du skulle ha gjort med. Vi tar en sång som du första, tror du? Ja. Men vad du ser, du går ser nu och jag har störst ipsa manningar. Vi är det lika nämnt att styr den här telegrafiöl som är den här manning? Just det. Vad vill du säga? Jo, nej, det var inte inte, men kaska. Hur går det gärna så att du rör den här styr den här manning? Vad är det viktigt att ta? Hålla fokus och säger det som de också de känner som de är vana att höra. Så har vi så en uppskrift till tar vi räcka så liksom. Så det ja. Och plus det så kan play att så snacka om på pallen mitt i sanden där typ. Kan jag försöka snacka om? Vad kan jag säga? Kan vi sänka vad synja? Man finner några jokes ganska vi så blir för nervös.